Kalla din aura möglig. Tänk dig på det.
Du måste få höra historien om din farfars fars död. Den kommer att avslöja ditt eget öde. Vi ska tillkännage den kommande avatarens identitet.
Tillstånd. Så se på mitt bröllop. Ta kaka, dansa med någon ork.
början var det mitt öde att bli eldfurste. Och trots att vi inte visste det då, var det mitt öde att bli avatar. Det är ett otroligt lyckosamt att vi känner så väl. Och se den svarta frimen av mig.